Hej kära vänner, jag vill välkomna er och möta våren här på Ramlösa. Nu spricker allting ut och jag vill bara bjuda in dig att komma hit. Här finns massor av rymd och space i den härliga naturen vi har här. Och nästa vecka ska vi ha en hel endagskurs som jag hoppas att du kan komma till. Känner du dig krasslig så kan du ta samma kurs online. Det är en kurs som heter Journey to Happiness. Att kunna ha styrka att möta de hinder som kan vara på vår väg. Så jag vill välkomna dig att komma hit. Det är onsdag, nästa onsdag, den 18.